Magister Bergqvist, eftersom du har varit lärare så länge så vill vi hylla dig nu när du firar 85 år som lärare på Falkbergs... Är det 95? Nej, jag vet inte. Jag tror inte att det är 105 i alla fall. Tack för alla fina lektioner, Bosse. Jag önskar att det hade varit så busig som jag faktiskt var. There's only so much you can learn in one place. The more that I wait, the more time that I waste. Tjena Bosse, det här är Stenbock, ordförande i vaktstyrkan 7-8-9. Alltså, vad händer? 50 bast som lärare, otroligt! Robban Eriksson gick i Falkbergsskolan och Ekleskolan på 80-talet. Min morsa Birgitta känner du, det vet jag. Henne bjöd du på vit choklad. Och så spelade du innebandy i Falkbergsskolan hela tiden. Grattis till 50 år, Bosse, det trodde vi aldrig. Haven't got much time to waste. It's time to make my way. I'm not afraid of what I'll face, but I'm afraid to stay. Going down my road and I can make it alone. I work and I fight till I find a place of my gonna drop you down like limbs from a tree.